ripet vil ni pota tande ti farti le folta bedragare mordare o falska profeter. Vitu di Kristina di liberi utokto ägnar sig ständigt åt ogudaktigheter. Jag vill till ett ställe där husbönder saknas. Ett land där mitt arbete ger mig säd att sända till kvarnen. Hjärtat mitt är tungt men jag följer min make. Jag tror att det kanske blir bättre så för barnen. Inom 50 år är det landet raderat från vår jord. Då finns Nordamerika förinta stater ej mer i vår värld. Inom 50 år, ja och sanna mina ord. Det finns inget här prosten kan säga som hindrar vår värld. Kom i en nära kvinna, kom ja vi vill i den här. Kom. Det Daniel att landet du far till är fullt utav söndrare, svärmare och falska profeter. Där Ulrika drivs man av sinnenas lystnad och kropparnas njutning och andra vidrigheter. Jag söker ett land där jag fritt får bekänna apostlarnas Gud, han som leder oss från himmelens fäste. Jag vill komma bort ifrån buk, präst och horbock, jag bort ifrån Sverige, från detta jävla näste. Inom 50 år är det landet raderat från vår jord. Då finns Nordamerikas förinta stater ej mer i vår värld. Inom 50 år, ja och sanna mina ord. Det finns inget här prosten kan säga som hindrar vår färd.